Och hej Therese, och välkommen till oss idag. Ja, tack. Det var kul att jag fick komma. Du, nu har vi ju fått höra mycket om Watson X här från IBM. Men vad är Watson X för någonting? Ja, Watson X är ju IBMs nyaste data- och AI-plattform. Och där, den kan ju användas för att till exempel få mer kostnadseffektiv datalagring. Eller så kan den användas för att framförallt då jobba med large language models eller att skapa traditionella modeller och sen produktionssätta både large language models eller traditionella modeller på ett både strukturerat och ansvarsfullt sätt. Mm. Vilka delar är det man har i Watson X-plattformen? Ja, det är egentligen då tre delar. En som handlar om datalagring. En som handlar om AI governance, alltså monitorering av modeller och dokumentering av processen och sådär. Och en som handlar om själva AI-skapandet eller AI-modellerna som man kan använda i applikationer. Ja, men egentligen så är det, när man har utvecklat den här plattformen Watson X så har man gjort det med öppenhet som ett ledord. Och det innebär är till exempel att man som kund då kan ta del av den här plattformen antingen som en molntjänst eller så kan man också välja om man behöver ha plattformen tillgänglig någon annanstans. Så kan man köpa den som mjukvara och installera den på en annan leverantörs moln eller i ett datacenter någonstans. Ja, om man vill testa så kan man absolut logga in på IBM Cloud och skapa ett konto. Och så kan man få möjlighet att testa Watson X-plattformen och se lite vilka olika modeller vi har och skapa promptar som det heter och ja, testa modellerna helt enkelt.